Vad ska jag säga då? Han sa om jag tänkte så. Nej. Hoppas att det är en trevlig liten fejkarast. Nu kör vi igen. Jag tänkte börja med en låt skriven av Bob Dylan. Egentligen tycker jag inte om Bob Dylan så mycket, men den här på svenska och den spelade mina föräldrar mycket när jag var mindre. Den heter Bara min älskade väntar. Och den har som sagt gjord av Nationalteatern och den är skriven av Ulf Dageby på svenska. Can you breathe in your heart?